Onsdagen började hos Mitsubishi Research Institute där vi fick höra Hiroshi Komiyama som målade upp en vacker framtidsversion av världen och Japan 2050. Ett platinasamhälle där befolkningsutvecklingen stannat av och materialbehovet mättats och täcks av återvinning. Och grön energi blir billigare än fossilt. Komiyama har pratat mycket om tillväxt. Hur menar han att det kommer ske i framtiden? Ja, han hade en väldigt intressant vinkling på det, därför att han menar att tillväxt inte bara behöver ske på det traditionella sättet med att vi ökar produktionen, utan vi kan få tillväxt genom att öka kvaliteten i de produkter som vi tillverkar. Och det exemplet han tog, det var från fordonsindustrin, där han menade att bilarna idag är betydligt dyrare än de var tidigare, men å andra sidan innehåller de betydligt mer kvalitet och tekniskt innehåll, så att på det sättet kan vi då öka tillväxten. Ja, men MRI är ju rätt intressant eftersom de har lyckats få då Komiyama, som var rektor på University of Tokyo förut, som ordförande, och han påverkar ju väldigt mycket den här think tanken då, som det är en stor satsning från Mitsubishi, men med stor frihet. Men de har ju också en ambitiös vision där de vill verkligen försöka. Jag känner som att de vill forma vilka drivkrafter som finns och är det hållbara samhället 2050 som de fokuserar på. Och där de också vill försöka se hur de kan få då alla delar av samhället att bejaka det och se den visionen och se den verkligheten. Både med statistik och med projekt och finansiering på olika sätt. Samarbeten över alla gränser. Så att det är en rätt ambitiös verksamhet. Eftermiddagen tillbringades på Tokyo Institute of Technology. So this research group at Tokyo Tech that we just visited, they have a focus on the human microbiome, so basically all the bacteria that we have in our gut. And it's quite fascinating that we actually have more living organisms in the gut than we have cells in the human body. So what they were trying to do then were a couple of things. One thing was that they were trying to understand how all this bacteria are sort of composed. So which do we have and how abundant are they, and also how they function, what they produce. Second thing they then tried to do was to see if and how these bacteria can be related to different human diseases, such as inflammatory bowel disease or cancer development. And the third thing, which is then a consequence of the first and second, is that the data that you generate when you study this is incredibly complex. So they also worked a lot on finding new innovative ways to actually reduce the complexity of this data and to graphically then present it in understandable ways. Dagen, eller snarare kvällen, avslutades med en mottagning på svenska ambassaden.